Du har sett honom i e Let's Dance. Han är en helt fantastisk människa, föreläsare och en av de coolaste entreprenörerna vi känner. Han heter Aron Andersson och det här är ett avsnitt vi har sänt tidigare i podden Ordinary People Who Do Badass Things. Men vi vill att du i Starta Eget-podden också ska få lyssna på Aron Anderssons absolut bästa hacks och tricks för att bygga ett fantastiskt liv och fantastisk business. Så tuna in Starta Eget-podden och luta dig tillbaka. Mitt namn är Gustav Oskarsson. Nu lyssnar vi på Aron Andersson. Nu kör vi! Välkommen Aron Andersson! Tusen, tusen tack för det, kul att vara med. Ja, och hur mår du nere i Portugal? Jag mår bra nere i Portugal. Ja. Jag mår väldigt, väldigt bra. Jag frågade när vi snackades vid innan här om varför du var i Portugal och det var fallskärmshoppning stod högt på agendan. Ja, men precis. Alltså, nu under, under pandemitiderna här så börjar jag någonstans klura. Okay, hur, jag behöver träna för mina idrotter. En mm. av mina som senaste påhitt är att hoppa fallskärm. Mm. Jag försöker bli riktigt bra i det. Så Vad kan man göra det just nu i världen under dessa pandemitider? Liksom, vad kan man åka och så där? Mm. Så att jag och min fru vi åkte ner till Portugal. Så vi bor här i Portugal över vintern. Mm. Så vi, och vi gjorde det såklart corona smart. Vi tog tester innan och vi bilade ner. Vi gjorde så här så att ingen nu tror att vi är helt tokiga. <laughs> så vi kom ner hit och kunde hoppa fallskärm typ en vecka och sen var det lockdown här nere. Ja. Så har vi <laughs> suttit lockdown i typ en månad. Men ja, man får ut ut och flyga paraglider i alla fall så det är helt okej. Okay. Det har vi gjort. Men du, jag tror att många som lyssnar känner till dig men för de som inte gör det, jag ska bara läsa här från din hemsida. Som första person i rullstol har Aron bestigit Kebnekaise och Kilimanjaro, han har simmat 37 kilometer över Ålands hav, armcyklat från Malmö till Paris och skidat 300 kilometer över Antarktis till Sydpolen. Det är vad jag kallar ordinary people who do badass things. Så varmt välkommen igen. <laughs> ja, men tack, tack. Men fan, alltså, nu kommer jag bara ställa frågor som jag tänker i huvudet. Hur fan liksom, Ja, hur, ham hur hamnar du här? <laughs> hur, hur, varför har just du gjort de här coola grejerna? Det är helt otroligt. Det börjar med att jag var idrottare, Aha. höll på med, med friidrott i rullstol, sitter i rullstol då, och blev skadad i min högra höft och var tvungen att lägga av med det. För jag, och så sen tänkte jag, så, okay, vad gör jag nu? Vad, vad ska jag göra istället? Och sen tog jag en, en, en fika med en polare som mm. är äventyrare. Han utmanade mig att bestiga med det kajsa. Jag sa att det går ju inte, jag sitter i rullstol, och har inte sett det? Uh -huh. Och han sa att det löser sig, liksom, vi hittar ett sätt. Uh -huh. Och efter många, många, många timmars slit så tog vi oss upp på det där berget. Uh -huh. Och det var ju en helt fantastisk, och otroligt häftig upplevelse. Uh -huh. Och det i sin tur ledde mig in på hela äventyrsbanan. Och här är jag idag nu, vad är det, sju, åtta år senare. Uh -huh. Men du, låt oss uppehålla oss lite vid Kebnekaise som då kanske var den första stora utmaningen. Alltså, jag vill, jag vill veta detaljer. Hur skötte gick det till liksom? <laughs> jag ja, så här, först och främst, Kebnekaise är inte superhandikappanpassat, så här, no äh. shit, liksom. Äh, äh. Eh, så, att, så att rullstolen funkade typ 50 meter och sen gick jag på kryckor, jag drog mig fram på armarna och jag kröp äh. upp. Äh. Det var, det var brutalt jobbigt och det gick väldigt mycket långsammare än vad en så här, inom situationstecken vanlig person tar sig upp där. Mm. Men ja, det var en otroligt, otroligt häftig upplevelse. Aha. Och bara liksom känslan av att komma upp där på toppen och. och, och ja, det så här, wow liksom. Att så här, klara någonting som jag aldrig i min vildaste fantasi trodde jag skulle kunna göra. Mm. För så här sitter man i rullstol kan man inte bli be berg det fattar ju alla. Mm. Vad skulle du säga var viktigast för att klara av det? Var det alltså den fysiska träningen du gjorde innan för att vara fysiskt förberedd? Eller var det den mentala träningen du gjorde innan? Det var nog både och, måste jag säga. Så alltså, hade jag inte haft den fysiska delen så hade mm. det aldrig gått. Alltså, du, du kan ju vara hur mentalt stark som helst, men det går ju inte ändå. Liksom. Nej. Och hade jag inte haft den mentala biten så, så tror jag att jag hade gett upp. Mm. Och, och då hade det inte gott heller så att säga. Så mm. att det, det är väl alltid det där, liksom, det är väl som är allt man behöver både och. Mm. Men ska vi inte uppehålla oss lite där, för jag tycker ju att är det någon, någon som bevisar att mental inställning, <går> att det är så otroligt viktigt och att man kan lyckas med i princip allt man vill, bara man ger sig, ger sig fram på det så är det ju du, men låt oss uppehålla oss där för att jag tror att det du har insett och lärt dig på vägen dit du har tagit dig kan appliceras och vara till hjälp för så många andra. Har du några sådana liksom mentala knep som, som andra kan ta hjälp av också? Ja, absolut, jag, jag har bland annat min matmodell som jag jobbar mycket med. Uh -huh. som, som har blivit som en stor, stor del, både det ut och föreläser men det jag jag själv och det är liksom så den har kommit, kommit till liv eller man ska säga. Och matmodellen då den, den står liksom inte för köttbullar och kanelbullar, utan ah. den, den står för mikromål, anledning, tacksamhet. Mm. En gång till. Det är det som akronym för maten. Mikromål, anledning och tacksamhet. Ja. Yeah. Mm. Och om vi ska då ta Kebnekaise som ett exempel, så skulle vi kunna börja med mikromålen där. Yeah. Alltså, jag, jag var så trött på Kebnekaise, så att jag kunde inte ens tänka på toppen. Mm. Alltså, toppen i mitt huvud, det var en tanke som bara tog energi. Och så där tror jag många kan känna när man, när man, man känner att man står inför en utmaning som känns lite övermäktig. Så där. Att bara liksom tanken på utmaningen tar för mycket energi. Det, är så här, men det går liksom inte, det är för stort. Alltså, jag vet att jag vill göra den där grejen, men jag får ingen energi. Det känns inte som att det går. Och, och, och min strategi där på Kebnekaise blev så okej, okay, en sten till den där stenen hundra meter längre fram jag ska bara ta mig dit det enda som gäller just nu det enda målet som finns i mitt huvud jag ska bara ta mig till den där förbaskade stenen och så så kom man till den där stenen till slut mm. och så fick man pausa lite för lite vatten och chokladbit lite sådär få i sig ny energi och, se, och sen så här: en sten till det är det enda som gäller just nu mm. och sen en sten till och en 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 till och så där fortsätter det Mm. tills man var uppe på toppen någonstans och, och samma strategi har jag använt i väldigt, väldigt många tillfällen i livet mm. som inte är så idrottsrelaterad visst, samma strategi funkar fantastiskt bra på Vasaloppet man räknar kilometerskyltar mm. men den funkar också briljant när man, man bygger företag eller bara har en så här, seg arbetsdag med liksom 300 mail man ska beta sig igenom eller vad det nu än är Mm. Att dela upp det man gör i små, små delar. Mm. Så att det är liksom första steget där. Men funkar det med mikromål om man inte har en, en härlig vision att se fram emot? Då Behöver man både mål och, liksom, behöver man både och en härlig vision? Det mm. så För tittar man på lite så här djupare plan i hjärnan, vad det gör när vi uppnår ett mål, så får vi en, en dopaminkick i hjärnan. Och dopamin är vårt så här motivationshormon. Kanske så här bästa sättet att så här beskriva dopaminkänslan för de som lyssnar. Säga, har, du, har du letat upp på kvällen någon gång och, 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 och tänkt så här, men jag ska kolla, kolla ett avsnitt av den nya Netflix-serien. Mm. Ett avsnitt, sen ska jag gå och lägga mig. Yeah. Och plötsligt i klockan halv fyra på morgonen och, och, och man har sett åtta avsnitt. Mm. Det är dopaminet som spelas ett spratt. För när de skapar de här tv-serierna så bygger de in typ cliffhangers som skapar dopamin i hjärnan. Man, man blir motiverad att liksom, se lite till. Så det hela liksom, den saken skapar vi när vi uppnår de här små målen för oss själva. Mm. Så. Och, så jag tror att liksom, den går att använda och liksom, funkar och applicera bra även när man inte har en liksom, större vision att jobba för. Mm. Men, men om vi nu ska fortsätta med matmodellen, att står i för anledning och det är ju mer den större visionen. Det är ju det som ska yes. mm. ge mer glöd. Så. Mm. Men vad är, om man tittar på ditt, ditt liv idag, om vi flikar in lite här då i matmodellen, vad, vad är ditt stora A idag? Jag tror att min anledning idag handlar mycket om att här, ge tillbaka. Att, att här, visa för andra, fan, vi klarar så mycket mer än vad, vad vi någonsin tror var möjligt. Mm. Och, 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 och som ge, ge tillbaka till andra där. För, för, att, för några år sedan, så för mig handlar det mycket mer om att bevisa för mig själv, eller så här, se vad jag själv kan klara av. Mm. Men, men idag vet jag så mycket för mig själv, så här, vad, jag, vad jag fixar. Jag vet att jag har hög kapacitet. Jag vet att, ja men, ge mig fasiken på att klara av någonting så kan jag verkligen klara av det. Mm. Så att nu får jag mycket mer energi genom att men, så här, lotsa andra och inspirera andra och peppa andra till att men, ta sig an sina äventyr. Mm. Vad det nu är för äventyr i livet. så. Mm. Mm. Och sen kommer vi till T då. Jag, jag, jag tycker vi får stanna lite vid anledningen ja, Vi, vi har inte pratat vi stannar, så mycket det. Jag tycker den är vi, nästan vi, så här vi, viktig. Ja. Den får vi inte hoppa förbi. Nej. Men an, anledningen är ju någonstans här med, om, som vi är inne på. Så här, varför gör vi saker? Vad är anledningen på riktigt liksom? Vad är det som ger oss kraft så? Mm. Och, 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 och som du säger då, om man ska liksom få lite mer kraft om man inte riktigt hittar det där, så här, det är ju en utmaning. Det är väl så här, livet är någonstans. Så här största fråga eller så här, största utmaning är att hitta den där anledningen. Mm. Det, är, det är få saker som jag tror är så belönande som att hitta verkligen sin anledning själv på djupet. Mm. Och det är få saker som är så klurigt som det. Mm. Så att tålamod är nog nyckel till det och någonstans tillit till processen att man kommer hitta den till slut om man söker. Så. Mm. Jag upplever ju att i många böcker om personlig utveckling, självledarskap, business, så finns det ofta tekniker för vad man ska göra när man har hittat sitt why. Men det finns väldigt få, tycker jag, ändå smarta sätt att hitta sitt, sin anledning eller sitt why. Jag upplever att många har svårt för det. För Man tänker att det måste vara det perfekta whyet, det måste vara den perfekta anledningen, det perfekta målet. Och jag tror ju inte så mycket på att, <laughs> att det kanske att det kanske blir perfekt, men fortsätt du jag, det, det är inte jag som ska komma nej, jag, med, jag, med tipsen här utan det är du nej, nej men precis, jag håller med dig jag tror inte att det är perfekt heller och, och, och jag tror inte man vaknar upp en dag så bara nu har jag det liksom nej, jag tror nej. att det här är en, en slitig, tuff jävla process med, med, med liksom mycket gråtångest längs vägen på något sätt nej. för man vaknar inte bara upp en dag nu har jag det, jag tror inte det funkar så nej då handlar det snarare om att testa en massa olika saker eller? ja precis alltså jag hade en jäkla tur på något sätt som mm. vart utmanande gå upp på Kebnekaise och gjorde det och bara sa ja till det och, mm. och insåg att men här har jag en väldigt stark anledning jag älskar det här då kör vi på det och, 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 och sen har den anledningen någonstans mer och mer gått över från att göra mina egna äventyr till att någonstans kanske lotsa liksom andra på sådana här projekt och, mm. och det där är ju det har ju varit så här tufft för mig också. Jag har känt det perioden när jag kanske inte har samma driv för längre. Och, och, och varit så här väldigt, så här, vad ska man säga, så här vilsen i det. Bara, vad fan, så borde jag inte vilja ut och göra äventyr nu? Liksom, så där. Mm. Eh, och, och det har ju känts märkligt på något sätt. <laughs> borde jag inte vilja göra det här? Men så bara, nej, men det är kanske inte riktigt det är det jag brinner för längre. Jag kanske kan hittar någon en annan mm. modell av det här, en annan liksom, twist på det. så. Och det skulle ju vara märkligt om man hade samma anledning eller why hela livet. Jag menar, du utvecklas, du hamnar på nya ställen, du träffar någon. Det är klart att det förändras över tid. Det är väl ganska självklart och det måste man låta det göra med, tänker jag. Ja, men jag tror det. Men samtidigt så tror jag att det är lätt att hamna i den fällan som jag hamnar i. Att man är fast i sitt gamla why. Uh -huh. Man är fast i sin gamla anledning och, och, och tycker att men det har ju haft den, det har funkat så bra liksom. Jag har haft ett bra liv som jag gillar då, men varför mm. får jag inte samma glöd? Eller varför har jag inte samma go när jag vaknar upp på morgonen längre? Mm. Och, och jag tror att det tar en stund att, att byta där. Jag tror att det kanske är lite av en sorgeprocess också. Mm. Ja, för du har lagt så mycket energi i det gamla Wyatt såklart. Ja, ja. precis. <håll> när man inser <håll> att den anledningen kanske inte riktigt funkar längre. Just det. Mm. Och sen som du säger, man är i olika skeden i livet och någon, något skede kanske typ barnen anledning och, och något skede så ska man förverkliga sig själv mer och se vad man själv kan göra och så någon ska, ska man ge tillbaka till andra. Det finns otroligt många skeden. Mm. Men att flika in den där tycker jag är spännande. Vad hade hänt om du inte då hade blivit utmanad att eh, ta dig uppe på Kajse? Hur tror du att ditt liv hade sett ut idag? Hade du ändå hamnat i motsvarande situation ändå, tror du, för att, att det var och du ville, eller hade livet sett helt annorlunda ut? Eh, intressant fråga. Mm. Väldigt så här, jag, det går ju inte att säga såklart, men jag får för mig att jag, alltså jag alltid älskat idrott och hållit på med det, men jag hade nog inte kanske gjort det professionellt. Jag hade ah. nog kanske drivit något företag genom något annat och hållit på med det, eller, Mm. Ja, jag var mycket inne på hälsa innan, jobbat med något sånt kanske. Eller ja, men, gått KTH och blivit ingenjör. Eller, äh, mm. Jag vet inte liksom. Mm. Men nej, jag tror inte jag hade hamnat på det här spåret om jag inte varit utmanad på det sättet. Ah, spännande. Jag behövde någonstans någon som kunde ge mig den här knuffen och fatta att säga, jag kan göra det här. Ah. Jag kan Verkligen. fixa det här. Men tror du att det var en, alltså en mental inställning som du alltid har haft? Alltså, har du alltid haft en positiv mental inställning eller har du liksom, även tidigare i livet tränat upp den på något sätt? Jo, men jag har haft en grundinställning som har varit positiv. Och så. Sen mm. har jag jobbat jättemycket med personlig utveckling och jobbat med mig själv för att kunna bibehålla den. För det är ju lätt att ha en positiv inställning när allt går bra. Men, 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 men vad säger man när det är shit hits the fan så är det lite klurigare. Aha. Så det har jag ju verkligen fått jobba med och jag har ju någonstans här blivit utsatt för väldigt mycket motgångar i livet eller så här, jag, ja, jag hamnade, det har varit väldigt mycket kämpiga tider, jag blev tvungen att lära mig det. Mm. Ibland brukar jag säga att min, min barndom var så här två års mental träning liksom. Mm. Men vi, vill du dela, vilka har varit de tuffaste det händelserna eller perioderna i ditt liv? Alltså det är många olika så, men om jag ska få ut, ta ut egentligen två saker som har varit kämpigast. Så här, mm. Det var nog när var cancern kom tillbaka för mig. Mm. För de som inte känner till min story. Så här, jag blev sjuk i cancer när jag var sju år gammal. Mm. I, jag fick en tumör nere i bäckenet. Jag gick igenom cellgifter och strålning och allt sånt under, under ett års tid. Och sen opererades jag när jag var nio. Mm. Då tog man bort cancern och på grund av den operationen så hamnade jag i rullstol. Man skärde nerver i benen så. Yeah. Men sen var jag allt frid och fröjd. Jag kom tillbaka till livet. Jag, jag, jag så här, satt i rullstol. Jag insåg att jag kan leva i rullstol. Jag kan ha ett bra liv i rullstol. Så, så jag hade kämpat mig tillbaka. Jag hade fan kämpat med Vad säger man näbbar och klor och tagit mig tillbaka. Mm. Och efter att ha levt det livet så här, tillbaka i typ ett års tid så, så får jag beskedet att cancern är tillbaka i lungorna. Mm. Och det var ju ett sånt jäkla bakslag. Mm. Sånt otroligt bakslag när jag trodde att okej, okay, men nu är det bra. Nu kan jag slappna av lite. Nu kan jag njuta av det här nya normala. Och inte nog med att det kom tillbaka en gång den där processen med att det kom tillbaka i lungorna upprepade sig tre gånger. Mm. Och, och, och då var jag lite äldre också. Då var jag 11, 12 någonting Och Då fattade jag, jag ju som vidden av det här, jag förstår ju att jag kan dö av det här mm. och, och att få cancer i lungorna är för jäkla smärtsamt mm. att operera i lungorna och ta bort den där tumören och vakna upp där på intensiven men, men slang in i lungan, alltså det är ingen kul upplevelse mm. och då har jag gjort exakt samma operation tre månader tidigare så att du vet exakt hur jäkla kämpigt det är mm. det var tufft så det var en av de tuffaste grejerna mm. den grej som kanske var ännu alltså på något sätt nästan lika tuff på på väldigt annat sätt det var ett och ett halvt år efter det så, så vaknar jag upp en, en morgon i oktober och så jag vaknar upp hemma i huset hos i, mina föräldrar i Nacka och kommer upp och det så här, mamma har tänt ljus hemma det är en sån här konstig stämning och, och då får jag reda på att min, min bästa kompis har dött och han hade, han hade cyklat i träningen dagen innan på kvällen och blivit överkörd av ett rattfyllo och, och så det kom ju från ingenstans en sån otrolig otrolig chock mm. och, och, och de, ja, men de två händelserna har nog varit bland det bland det jobbigaste jag har fått genomlida mm. hur mycket kan du i efterhand se att det att jag har förmat dig? Mycket, såklart alltså, mm. Jag någonstans redan tidigt, som så, så, så barn så, så blev jag duktig på att utveckla mentala strategier för att någonstans bara överleva och kunna överleva med psyket i behållare, man ska säga. Mm. Alltså med, med Erik, min bästa vän som dog, mitt enda så här, sätt att, att klara av det mitt enda sätt att hantera det vad jag tänker att jag kommer få träffa Erik igen. Jag, när jag dör så kommer jag få träffa Erik. Jag har ingen aning om det är sant, men den tanken gjorde så att jag kunde fortsätta leva. Mm. Och, och, och många sådana som tankar många sådana mönster har jag skapat för mig själv. För att såhär, göra livet lite lättare när det är svårt. Mm. Jag tänker på att många som lyssnar har ju barn. Jag tänker att du har liksom lärt dig själv på många sätt jag, och kanske med hjälp av andra också att skapa mentala modeller redan som barn för att, att ta dig dit du har behövt ta dig. Finns det någonting du kan skicka med till föräldrar med barn som har det tufft på olika sätt som, som du så att kan hjälpa dem på något sätt? Ja, alltså det är väl att så här, de där ungarna kommer lära sig en jäkla massa mm. och det där kommer hjälpa dem senare i livet. Mm. Jag, jag, jag har inga barn själv, men jag kan ana att det är supertufft att se på si, stå på sidan och se sina, sina barn lida. Det mm. måste vara bland det värsta som finns. Mm. Men att på något sätt kunna se att det där kommer göra mitt barn starkare senare i livet. Mm. För de barn som bara åker räkmacka genom livet aldrig får uppleva några motgångar på det sättet. Jag tror inte det blir bra när man kommer ut i vuxenlivet sen. Mm och plötsligt så inser man att så här, hey, det kanske inte är så lätt. Så bara, jag, jag kan, är så, så, min, min fru låg och kollade på någon tv, sa, jättegammal tv en jättegammal tv-serie häromdagen och det var några så här, rika ungar i Hollywood, som någon så här reality och, och så skulle de ut och söka jobb och ena ville typ, Men jag vill bli vd, kan jag bli på Nej, äh, Det funkar inte så, du får börja med att papper i fem år sen kan mm. du kanske få något sådär. Så, här. Ja. så att, jag, jag, jag tror att den Hela den liksom delen av att ha faktiskt gått igenom något som är på riktigt mm. i tidig ålder är så himla bra sen i efterhand. Det är klart det är svinjobbigt i situationen och som förälder vill man väl inte annat än att ta upp barnets plats. Mm. Men jag tror att i väldigt många fall så, så lär man sig mycket av det där och så blir det, blir det bra. Hur känner du idag? Alltså känner du tacksamhet idag för det du har gått igenom eller kan du känna en, en viss bitterhet i det? Nej, jag är jättetacksam. Jag överlevde. Ja. Mm. Alltså jag fick en andra chans. Mm. <laughs> ja, alltså jag kunde ju lika när, alltså när jag, när jag fick tillbaka cancer i lungorna mm. så sa läkarna till mina föräldrar att det är kört. Mm. De sa, vi har sett det här så många gånger innan. Börjar cancern komma tillbaka på det sätt som det är gjort på nu så till slut så går det inte. Man opererar, opererar, opererar och till slut så går det inte längre. Mm. Så att jag fick en andra chans. Mm. Jag är lite jäkla tacksam för det. Mm. Ha, ha, hade jag velat kunna vakna upp i morgon bitti, dra på mig löparskorna och ut och springa ett varv, eller ut och springa en mil och bara springa ner på stranden, hoppa i havet och bada, ja men det är klart som fan jag hade velat göra det. Mm. Men det är bra och mycket bättre att kunna vakna upp på stranden och ta ett varv med min rullstol man bitt i bittig än att inte vakna upp alls. Mm. Ja, fan, det är så lätt att glömma vilken situation man än är i att, att glömma bort tacksamheten för det man har. Vi är ju båda personer med ambitioner nästan alla som lyssnar på, på podden också är ju människor med stora ambitioner och det är ofta nästa steg och nästa projekt. då nästa sälj och vad det nu kan vara. Men att landa och det är så skönt att kunna prata om det också, att landa i tacksamhet bara för en sån sak att, att bo i Sverige eller att under en pandemi kunna, i alla fall delvis då för din del, vistas ute eller att kunna vakna varje morgon eller vad det än är. Det finns otroligt mycket att vara tacksam för, men det är så lätt att glömma i vår entreprenöriga ständiga strävan eh, efter nästa steg. Va? Ja, verkligen. Det är ja. jättelätt att glömma. Och, och, ja. så här, jag glömmer det perioder också såklart. Mm. Det här är något som jag behöver. Alltså, jag har inte det inbyggt automatiskt för att här, jag har haft cancer och hamnat i rullstol. Mm. Det är klart jag inte är tacksam att jäkla minut för det. Ja. Jag behöver jobba med det som vem som helst. Mm. Men jag tror att jag har kanske har lite närmare till det. Mm. Det är klart, så här, men missar jag någon så här stor affär i mitt företag eller får någon så här personlig motgång eller något det är klart att jag tycker det är svinjobbigt. Mm. Som för alla, men jag tror att jag är närmare till att kunna hitta tacksamhet i de situationerna. Okej, okay, mm. det här har hänt, suger, men vad kan jag vara tacksam för just nu? Mm. Och, och bara så här, gör jag den liksom, mentala övningen med mig själv ah. så känns livet plötsligt lite, lite bättre. Ja, ah, spännande. Har du några, alltså vi ska snart gå in på t, tänker jag. <laughs> men när vi ändå pratar om tacksamhet, liksom <laughs> och mentala övningar. Har du någon så här, tacksamhetsövning eller någon form av meditativ övning som, som hjälper dig? Just när det kommer till tacksamhet så handlar för mig tacksamhet väldigt mycket om perspektiv. Mm. Och, och, och det är egentligen det vi har pratat om nu. Och, och så här, i mat, matmodellen är faktiskt tacksamhet. Så att, ja, vi ser, vilken koppling! Jag har glömt bort vad tet var, så jag bara säger te hela tiden. <laughs> ja. Ja, men jag vet inte om jag sa det innan. Att det var jo, det sa du faktiskt. <snick> när jag, jag <snick> Nej men så det är faktiskt tacksamhet och så här, för mig handlar tacksamhet så mycket om så här, just perspektiv. Alltså kan jag hitta perspektiv så är perspektiv nyckeln till tacksamheten. Mm. Och, och ja, det är sån styrka där liksom. Och, ja, men så här, jag har inbyggt perspektiv i mitt liv men samtidigt så här, jag har jag klurat en del på så här, vad hade hänt om jag inte hade haft perspektivet. Vad hade hänt om så här, man hade så här, varit med i en bilolycka, hamnat i rullstol över natt och inte haft perspektiv. Mm. Alltså, nu var ju mitt perspektiv cellgiftsstrålning operationer, cancer allt vad det var mm. jämför man det med att sitta i rullstol är rullstolen hur sweet som helst mm. så att så här, perspektivet är så jäkla viktigt och det, det är väl samma sak där som vi pratar om, om det här med föräldern med ett barn som är sjukt eller går igenom något tufft mm. alltså det blir perspektiv för det barnet i framtiden som det barnet kan använda för att vara ett tacksammare och lyckligare barn mm eller tacksammare och lyckligare vuxen så i slutändan. Just det. Men du, om vi tänker oss då, jag gör ett antagande, jag hoppas det är okej, okay, att när man har gått igenom cancer då till exempel, som i ditt fall, innebär det på automatik att, att man, eller så här, det gör det nog inte, men för dig känns det som att det har gjort att du har bestämt dig för att jag ska vara i min bästa fysiska form som jag någonsin kan vara. Stämmer det? Stämmer den fördomen? Jag vet inte. Nej, jag tror inte att det stämmer. För, att, för, för, för någonstans är det så att cancer idag, tror jag, för genmäle man inte är så kopplat med välmående och livsstil mm. som det kanske borde vara. Mm. En stor del av cancer idag, i västvärlden i alla fall, är livstidsrelaterat mm. Det hänger ihop med liksom rökning och alkohol och allt sånt där. Käkar man mer liksom frukt och grönt och rör på sig mer snabbt så har man mindre för att få cancer igen. Mm. För mig är det en stor koppling. Så här, jag gör det jag kan mm. för att hålla mig i bra fysisk form, för att äta bra, för att så, minimera alkohol. Liksom, jag har aldrig rört en cigarett i mitt liv. Mm. Jag, jag gör de sakerna för att säga hej, jag har provat cancer en gång, ja. så här, inte en gång till. Uh -huh. <laughs> jag minimerar mina risker. Uh -huh. Men, men för jag är ju så nördig, jag gillar ju hacks, alltså du vet biohacks och mm. träningshacks och allt vad det nice. kan vara. Ja men det tycker det skulle, jag är kul också. Ba, kul, kul att bolla, för jag kommer alltid in på det här för att jag själv vill bara veta, vad gör du liksom? Hur tränar du? Hur käkar du? Äter du supersmoothies? Tar du kallbad? Sover du minst 10 timmar? <laughs> vad gör du? man tar, man tar hälsa ja, då, som, som, som övertema jag. Det, det liksom. Tycker, ja. Det tycker jag är underbart, ja. Ja, det, är så, un och, efteråt tycker jag det ja. är fantastiskt, jag älskar ja. kallbad. Va? Jag försöker träna, alltså jag gör det jag kan för att träna smart Va? på så sätt att så här, till exempel, jag kan ge er ett exempel, styrketräning nu. Mm. Jag, jag har börjat köra på ett, ett gym som jag tycker är helt magiskt, mm. som, som jag nu har helt glömt bort namnet på, det ligger i strand Vad mm. eh, fasken heter det? Det är helt briljant bra. Jag måste nästan googla på det, vad det heter nu under tiden. Mm. Men så här, det, det funkar så att att de har maskiner som man kör, som är datorstyrda, och alla maskinerna kan lägga på excentrisk träning. Mm. Och, ex vet du vad excentrisk, eller excentrisk belastning, jag vet du vad det är för någonting? Jag tror att det är bäst att du förklarar det för lyssnarna. Du gör det säkert bättre <laughs> än vad jag gör. <laughs> ja, men, men så här, säg att du ska köra, ja men ben, knäböj, benböj. Ja. Och, eh, om, om du kan, kan liksom, vad tror du att du kör i benböj? Vad Jag här? Ja. Alltså liggande maskin eller stående. Stående med stång bara så. Alltså. Oh, det bara kör jag, det jag så sällan så jag, jag kan inte säga. Vi, vi säger 125 kilo. Jag har ingen aning. 125 kilo, ja. Men, och det är liksom en repetition upp så. Mm. Däremot, vad tror du att du skulle kunna hålla emot? Om du redan har 100, ja. om du redan har en vikt på stången och så ska jag mm. bara gå neråt. Just då det. kan du ju hålla emot en mycket tyngre vikt. Då kanske mm. skulle du skulle kunna hålla emot 175 kilo. Absolut. Mm. Så. Och det är de här maskinerna boost heter gymmet förut, nu hittar jag det, ja. boost, sweet, ja, bra ja. gym, grymt faktiskt. Eh, och de här maskinerna då lägger på en excentrisk belastning. Så att du kanske lyfter dina 125 kilo i den koncentriska fasen som är uppåtfasen. Mm. Men sen i nedåtfasen när du håller emot så kanske de lägger på 175 kilo då. Mm. Och den träningsbelastningen du får då är brutal. Alltså första gången jag körde, jag hade träningsverket i fyra dagar. Uh -huh. Går du väldigt långsamt ner också då? Eller? Ja, det är så att datorn visar det så att exakt uh -huh. vilken fart du vi ska köra. Uh -huh. Så att allt är datorstyrt så. Att så. Eh, och det jag märkte, jag tränade en dag i veckan. Jag blir starkare på det. Jag bygger mer muskler, jag mer muskler nu än vad jag någonsin haft på transstyrketräning mm. en dag i veckan. Mm. Och, och sen kör jag annan träning som jag tycker är kul. För jag tycker, tycker att träning är ganska tråkigt. Ja. Uh -huh. Men jag vet att det är bra för mig, jag vet att det är bra att jag har muskler. Mm. Så att på en dag i veckan styrketräning så får jag grymma resultat. Och de andra dagarna kan med med att jag tycker det är kul, typ att vara ute och paddla. Mm. Eller så här simma, eller så här köra mountainbike, eller cykla landsvägscykel, eller vad jag nu gör för någonting. Hoppa mm. fallskärm liksom. Ja, vad ja, spännande, för jag har något, eller ett, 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 ett tematik som jag använder som heter super slow strength training. Har du hört talas om det? Det är säkert Nej. något liknande tänker jag. Man, man jobbar med de fem stora muskelgrupperna, jobbar i maskin, men jobbar mm. med eh, otroligt långsamma rörelser. Så du jobbar i 90 minuter, i, eh, 90, minuter 90 sekunder menar jag förstås, i, i varje <laughs> av de här maskinerna. Och sen så 90 ju, minuter på skit, <laughs> fy fan vad alla på Youtube skulle hata dig. 90 sekunder. Ja, jag har stått och väntat på den där min. <laughs> 90 sekunder. Och sen så gör du det otroligt sakta. Otroligt sakta. För då får du med varje del av muskeln och inte bara de ytterlägena då som man får i den normala fall. Mm, jag inser cool. att jag är dålig på att förklara det här. Men sök en som lyssnar på super slow uh, strength uh, training. Uh, och det är samma sak där. En gång i veckan, du ska inte träna mer. För att det här tar så hårt Nej. på musklerna att du måste vila i 6-7 dagar. För så ska ha chans att återhämta sig. Och jag ser ju på min, på min löpning till exempel att jag är betydligt snabbare än nu än jag var innan på en, vad blir det, oh. 90 sekunder gånger fem i styrketräning per vecka, vilket inte är någonting. Otroligt jobbigt är ska Nej, jag säga. Nej, det är ingenting. Nej, och, och den här träningen är, som jag snackar om är väldigt, väldigt ah. liknande då. Mm. Och till och med att du kanske skulle kunna köra den här sortens träning i en sån maskin där det får på excentriskt. Mm. Ja men säkert. Det kanske skulle liksom kunna ge ännu ännu mer. Men då Exakt. får du köra var tionde dag istället för att bli för sliten. Exakt. Ja, då får vi levla där. Men okej okay, då fortsätter vi här då. Biohacks, <laughs> hälsohacks. Vad har vi mer än äh, de här maskinerna? Vad har vi mer? Aura-ringen äh, är ju väldigt, väldigt trevlig. Och you and me both. Förklara för lyssnarna. För er som inte känner till den så är det, det, är, det är en ring. Det ser ut som en helt vanlig ring som man har på fingret. Och varje natt som mäter den sömn, den mäter puls, den mäter HRV som är ett värde för återhämtning. Och så att du vaknar och kan kolla varje morgon, okej okay, men hur funkar min kropp idag? Hur hårt kan jag pressa den? Och har man bra värden, bara kör på, ut och kör ett stenhårt träningspass, ut och jobba som en galning, skicka iväg de där tusen mejlen du ska dra iväg eller vad det är. Och så här, har man jättedåliga värden, ja men jag kanske ska ta det lite lugnt idag. Mm. Så och, och det som jag tycker är nästan är mest intressant på den, att man kan se mer här långsiktiga trender också. Mm. Okej, okay, men nu, nu har mina värden varit ganska dåliga senaste månaderna, men jag kanske ska lägga lite mer fokus på hur jag käkar och hur jag återhämtar mig och sover och allt sånt där. Mm. Ja, för jag upplevde, jag, jag är ju en likadan, och jag upplevde en viss stress av att gå upp varje morgon och kolla hur har jag sovit i natt? <laughs> det blev nästan lite jobbigt att, att behöva kolla det, nästan att det stressade min sömn lite, så nu kollar jag en gång i veckan istället, för att se trenderna över tid, vilket nästan har varit skönare för mig i alla fall, men det är olika naturligtvis. Mm. Ja, men det kan jag hålla med om, att såhär, mm. jag kollar inte varje dag längre heller. Mm. Men, men den är, den är smidig, liksom. cool, liten, liten gadget. Sådär. Mm. Hur tänker du kring eh, mat? Jag, alltså, jag har experimenterat väldigt, väldigt, väldigt mycket med min kost, jag har varit allt från vegan, mm. som inte funkade alls för mig, och jag har varit supersmal, jag byggde inga muskler och jag presterade ganska dåligt fysiskt. Mm. Så. Och energi var inte speciellt, Nej, det var inte min grej att vara vegan. Mm. Nu äter jag mycket kött och kör mer åt med Keto och Paleo-hållet. Mm. Jag skulle vilja köra hel keto och vara så här driven på ketogen, eller så här ketoner som är så här, en produkt av fettförbränning. Så, men, men jag har kört hel keto och jag tyckte jag gjort det enligt konstens alla regler. Mm. Men när jag gör det och inte äter några kolhydrater då får jag ganska hög vilopuls. Mm. Vilket jag inte riktigt gillar. Mm. Så, så nu kör jag Ja, men ofta så kör jag väl i alla fall så här lunchen, mycket fett och protein, inga kolhydrater och sen kolhydrater till middagen. Mm. Eh, och då håller pulsen sig ner liksom. Och, det. Bättre. och sen frukost käkar jag ingen. Inte alls? Så att jag kör liksom så här, eh, väldigt, ibland men väldigt sällan. Mm. Så. Mm. så att jag kör i princip så här periodisk fasta då, så här, men typ eh, 16 timmars fasta och typ 8 timmars ätfönster om dagen mm. ungefär. Intressant. Och, och, och lyckas du hålla det, för jag har ju det som princip, jag kan inte, om jag ska vara ärlig då här i podden, och det måste jag ju vara i och med att det är min egen podd, så lyckas jag inte hålla det, jag kanske lyckas hålla det tre veckan, ish. Varför då? då? Vad, vad gör du? Vad händer liksom? Lat, kanske? Hjälp mig, okej, hjälp mig då. Vad behöver jag göra? <laughs> vad behöver jag göra? Vad, vad är det jag saknar för att få det jag att är hända? Varje dag. Jo, jag förstår det. Men vilken, men vilken mental, vilken mental skruv ska jag skriva på här? Ja men det vet jag inte för du har inte gett mig någon info Nej jag vill äta 816 jag gör det inte eh... Varför gör du inte? Nej exakt, det är en jävlig förfråga <laughs> det Är det det du ska svara på? Nej men varför gör du inte på riktigt? Nej exakt alltså, så här, för, för det finns ju en anledning till det Ja Är det att du inte känner dig bra på det? Det kanske inte är din modell? Kanske inte mm. det du ska göra? Mm. Alltså, är det att du inte har sett några resultat på det liksom? Mm. Mm. Eller kan vi ha helt annat? Nej. Spännande, det för, lite. för jag har nog inte sett några resultat tydligt kopplat till just det. Det kan ju faktiskt vara en intressant inblick. Vad har du sett för resultat för dig på just den principen? Jag tycker jag känner mig liksom lättare i kroppen utan att, att äta hela tiden. Mm. Jag tycker att jag känner mig bättre. Sen, jag, så jag kan inte säga att jag har sett något så här specifikt resultat på Ora ringen eller något sånt där. Mm. Men jag tycker det känns bra att låta kroppen vila från mat. Mm. Och jag, jag tycker att jag, jag presterar superbra mm. eh, utan frukost. Mm. Och jag har aldrig varit en riktig frukostmänniska heller. Mm. Jag ofta, så går jag upp jättetidigt, så här, går jag, upp, alltså, jag går upp i fem liksom eller så, då behöver jag äta typ morgonen för annars får jag så ont i magen, en så konstig känsla. Mm. Man går ju upp vid vanlig tid, typ sju. Mm. Då, då behöver jag inte frukost då. Mm. Har du testat att köra någon så här bulletproof coffee eller något sånt? Nej, det skulle vara märkligt om jag hade gjort det för jag dricker inte kaffe. Men däremot så läser jag <laughs> hans bok just nu. Det är en ny, eller ganska ny som heter Superhuman. Ah, super eh, den är Superhuman, den kanske är år gammal. Så jag har faktiskt inte gett Dave Esprit heter han va? Om jag inte minns mm, Precis, han är, ja. han är egentligen the father of biohacking. Aha. jag har precis gett mig in på hans bokserie här, så jag har kommit ett kapitel i första, så jag ska inte uttala mig. Men ge mig då Bulletproof Coffee, ge mig eh, vad är det för någonting? Alltså, bulletproof Coffee är, är egentligen hans sätt att mm. ja, men, köra periodiskt fast, eller köra 8-16 mm. och göra det på ett sätt som är lite lättare för kroppen. Mm. Och en bulletproof coffee, för er som inte vet vad det är, man tar kaffe så lägger man det i, i mixen tillsammans med smör och lite mm. MCT-olja. Mm. Och MCT-olja är typ ett derivat från kokosolja och det bryts ner till ketoner väldigt snabbt så att det blir den här schysst en energi för hjärnan framför allt, mm. så man känner sig pigg på det. Och han påstår då att så här, men det här är inget i det är så här helt blodsockerneutralt. Det bryter, alltså kroppen är typ ett fastande läge även att du tar det här. Det är inte så många kalorier heller. Det är typ en matsked smör och sen lite olja och sen kaffe. Liksom. Mm. Men det är ett bra sätt att hålla energin. Och jag har kört det där i perioder tycker att det funkar mm. bra. Mm. Och, och Vill man inte ha kaffe eller vill man undvika koffein så kan man ju köra med koffeinfritt kaffe. Så. Mm. Mm. Just det. Men du, för på det då? Jobbar du eller tar du någon form av tillskott? Ja, jag tycker till kostnadsskott är, är bra grejer. Uh -huh. uh, jag kör mycket kostnadsskott från ett märke som heter Freeway som jag uh -huh. tycker är fantastiskt bra. Det är en kinesolog uh -huh. som hjälpte, hjälpte Lasse Frölander och, och egentligen vinna os uh -huh. För Lasse Frölander, simmaren, var ju supersjuk under massa, massa år och konstanta uh -huh. uh, så här, vad heter det, förkylningar och grejer, antibiotikakurer hela tiden typ. Och sen träffade han den här killen, Ulf Kihlman, som är kinesolog och han hjälpte honom och, och bli frisk igen, då fanns hans kropp börja funka igen mm. han har tagit fram en massa kosttillskott under ett namn som heter freeway och de tycker jag är helt fantastiskt bra och det är allt från D-vitamin till zink och, och så här ja, supergreens tillskott och allt vad det nu är för intressant Alltså det känns som att vi har hamnat väldigt långt ut här på ena kanten nu i, i, i mina frågor. <laughs> ja, och det, och lä, lys, lyssnaren får vara ursäkta, men jag måste ju ändå ställa frågorna som jag tycker är intressanta. Ja, men det tycker jag. Helt rätt. Men låt oss fortsätta då. Nu har vi snackat hacks. Eh, om vi ska snacka lite personlig utveckling också. Finns det någon eller några så här, böcker eller personer som du har läst eller följer liksom som har verkligen shit, de här personerna har koll på läget. Det här vill jag rekommendera till alla att läsa eller lyssna på. Vad har vi för någonting? Alltså jag tycker min kompis David Phillips är mm. ju väldigt, väldigt duktig på personlig utveckling. Jag tycker han har så här nördat ner och brutit ner personlig utveckling på väldigt många sätt. Så han har en kurs som heter Wow-kursen mm. som jag tycker är fantastisk. Den rekommenderar alla att gå. Den är super, super bra. Jag tror till och med man kan få lite, lite specialerbjudande på den via eh, oss på men jag ska inte säga för mycket. Du får leta på driva-eget.se Jag tror det finns något i gömmorna. <laughs> <i> <laughs> mm. jag, jag har gått där också, den är fantastisk, jag ska säga det. Magisk. Ja, mm. ja men David är en superhärlig super person mm. och jättebra. Så. så den kan jag verkligen rekommendera. Mm. Och jag och, och, liksom, har gått lite Tony robbins kurs och mm. lite sådär. Men ja, det finns ju så mycket. Alltså, någonstans måste man också så här förstå, så här, okay, men vad, vad är man själv är ute efter just nu? Mm. Och, vad är, vad, vad vill man själv ha? Alltså de kurserna som jag har gått behöver ju inte passa för, för många andra liksom mm, mm. Men, men jag tror att en generell grej är bara personlig utveckling och ta hand om sin kropp mm. och jag tror man börjar förstå det mer och mer hur, hur viktigt det är för att hjärnan ska kunna fungera att verkligen ta hand om sin kropp, alltså att röra på sig att käka vettigt att sova och göra de där grejerna så att, så att din hjärna får, får optimala funktion. Mm. För, för ger man inte hjärnan det så, så är det klart man inte så här, mår bra till slut. Mm. Alltså jag, jag är med i olika så här, forum och folk som ändrar sin kost och sådär. Det är så, här, så många personer som gör kostomläggningar alltså, som, som, som säger bara ah, visst det är schysst att gå ner lite i vikt eller så här. Mm. Må bättre i kroppen. Men det största är att min hjärna börjat funka. Jag tänker på ett helt annat sätt. Mm. Men det här är ju intressant, alltså apropå det vi var inne på innan, men varför gör inte jag 8-16 varje dag? För ofta vet vi, de flesta av oss, i alla fall som är nyfikna på att, att må bättre, vi vet att vi ska sova åtta timmar, vi vet att vi borde äta på ett visst sätt, vi vet att vi borde träna på ett visst sätt, vi vet att vi borde kanske ta hand om vår hjärna på olika sätt, kanske med meditation eller vad det nu kan vara. Vi blir ju överösta av den här informationen, så vi, det är ju inte kunskapen vi saknar i allmänhet, utan det är ju att, att få det att hända. Har du något sånt här, liksom, ditt bästa verktyg för att få saker att verkligen bli av eller för att skapa vanor eller vad vi nu ska kalla det. Alltså jag tror att det handlar jättemycket om att sätta sig i en situation där man är tvungen att göra det. Så här, vill du komma i form, anmäl dig till ett lopp så att du är tvungen att komma i form och mm. säg det till alla dina kompisar att jag ska köra det här. Mm. Alltså, för, för, för någonstans, det finns ju studier som pekar på att så här, vi har en viss begränsad kapacitet att ta beslut varje dag. Mm. Och, och, och som, som dig nu säger att nej, men jag fullföljer inte riktigt 8-16 som jag, som jag kanske skulle vilja göra, så tar du ju någonstans ett aktivt beslut att nej, men jag käkar frukost idag ändå. Mm. Den, där, den där mackan eller vad du nu käkar, liksom. men jag ska ha den där till frukosten då, jag behöver nog det idag. Så. Mm. Du tar ett aktivt beslut om det. Ja. Och då har du inte riktigt den här liksom, beslutskapaciteten och beslutsorken då, att, att kanske tar det beslutet som du så här, kanske någonstans djupt där inne skulle vilja ta. Mm. Att Nej, men jag ska inte äta frukost idag, jag dricker bara vatten till frukost och tar mina tillskott eller vad jag gör och, och sen så käkar jag lunch. Liksom. Mm. Och, och forskningen säger då att vi har ett begränsat antal sådana här beslut varje dag och kan vi då bli av med de beslut som vi inte behöver ta? Mm. Ja, men Zuckerberg är väl, är väl känd, eller Jobs för den delen, Mm. var ju känd för att alltid ha den här svarta polotröjan, var det väl svart t-shirt så. Just det. Han hade ju rationaliserat bort sina som en klädbeslut varje dag. Mm. Ja, vi har ju en gäst i podden som alltid väljer pizza nummer nio, till exempel, för att slippa det beslutet. <laughs> ja, <men> precis. <laughs> och, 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 och någonstans, alltså, vissa beslut tar väldigt mycket tankenergi, mm. men de kanske inte är så belönande. Mm, mm. Alltså, så, som i mitt liv, jag tycker det är jättegott att äta, så som de flesta av oss, mat är ju trevligt, men alltså, jag har typ en rätt jag lagar ofta, som, som just nu, en köttbit och, och schysst sallad, det är min lunch. Mm. Då har jag rationaliserat bort det beslutet, superlätt, ja, ja. det är det jag lagar, punkt. Just det. För, för jag märker att går jag klurar och tänker, bara, men vad ska jag laga till lunch idag? Så här, t -t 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 -t. Mm. Det går liksom inte, det bara tar så mycket energi, energi som jag vill lägga på saker som faktiskt ger mig något i slutändan. Mm. Energi på att så, utveckla mitt företag eller liksom, göra någonting som faktiskt är bra på något sätt. Mm. För du kanske har energi till, inte vet jag, fem eller tio eller två kanske viktiga beslut varje dag. Och då kan du inte lägga den energi eller beslutsenergin på att välja middag, helt enkelt. Nej jag tycker inte det heller. För, för mig är inte det mm. viktigt, för mig ger inte det inte energi tillbaka men, mm. men är du en sån som så här, ja, men älskar att klura på, åh oh, vad ska jag laga för god idag och lite så här, mm. Mm. solmogna tomater och bara bam, bam, bam mm. så där. ja men gör ja, det, det är ju fantastiskt för dig mm. men, men okay. för mig så bara suger en sån grej energi mm. ja, jag, alltså, jag har haft perioder, jag hade en period när jag åt varje dag under tre års tid det är typ inte att rekommendera, <laughs> men, men för mig funkade det bra. Så. Mm. Mm. Det var min lunch, så här. kinoa med fisk typ, eller kinoa ah. med någon sådär. Ah. Men det är ju verkligen att ge sig själv chansen att, att ta de viktiga besluten och inte lägga tid på annat, och det är ju ett fantastiskt verktyg, att, eller i alla fall ska, ska ett, ett fantastiskt eh, tankesätt, eller hur? Ja, precis, och det är smidigt att kunna använda i perioden, när man känner okej, okay, men nu måste jag verkligen fokusera. Mm. Så här. Jag behöver lägga energi på de som är viktigt. Mm. Och, och, och någonstans kan man automatisera sina vanor. Mm. Men skulle du kunna automatisera på något sätt så att du, du som inte har någon möjligh alltså enkel möjlighet att käka frukost? Ja, men alltså enkelt egentligen. Varför äter jag frukost? Jo, för att det finns frukost hemma. Eh, två, för att min flickvän vill äta frukost. Eh, jag ska inte ta bort henne, men jag kan ta bort att det inte finns någon frukost jag gillar eller att hon vill äta på en tid som jag inte vill äta. Inte vet jag liksom vad det kan vara. Ja, men precis. Eh, ja. Olika triggers Du, olika, du, du ja. kan alltid göra så att så här, du är ute på promenad och hon käkar frukost så att ja. du, du inte blir sukta. Det, det, det går ju att hitta sätt att göra det. Verkligen. Och, och då, då behöver man inte lägga tankenergi energi på den grejen. Mm. Det finns ju en fantastisk bok tycker jag som heter Atomic Habits eh, James Cleary. Jag vet inte om du har läst den. Om hur man skapar vanor. Jag har inte läst den, nej. Värd att läsa. Vad säger de med den då? Det är, vad är mycket om olika sätt att, att bygga van. upp vanor. Det som du var inne på att göra det tillsammans med andra eh, är viktigt att göra den nya vanan offentlig för då är det lätt, eller svårare att backa bort från den. Att ha triggers till exempel som påminner den eh, Att inte vara i en miljö där det, <går> där det blir lätt att göra det man inte vill och vara i en miljö där det är lätt att göra det man vill. Eh, och så vidare och så vidare. Det finns ju ett antal mm. sådana här forsknings, eh, ja, men forskning på vad man ska göra för att eh, skapa en ny vana. Det finns också en forskare som heter BJ Fogg som är väldigt duktig eh, på just det. Lite, återigen lite nördigt. Men du, Aron, vi har ju liksom verkligen flyget iväg här nu <går> på nörderi. Jag hoppas att, att lyssnaren tycker att det här har varit lika intressant som jag. Men vi måste på något sätt börja runda av eh, i detta virrvarv av kosttillskott och eh, nya rutiner. Så vad tycker du? Eh, nu har vi ju chansen här, tusentals lyssnare, alla driver bolag, alla vill bygga coola liv och verkligen gå från att vara ordinary people till att bli bad-ass. Vad vill du skicka med dem? Kanske någonting kring det här med perspektiv. Vad känner du att eh, det här verkligen vill skicka med alla människor som vill skapa mycket i livet? Ja, ah, jag tror, tror det som du pratar om att, att perspektiv, alltså jag fick en andra chans på livet. Mm. Du, du kanske är inne på din första chans fortfarande, mm. men du fick en chans. Så här, fasiken, de flesta fick aldrig en chans. Så här, av, av alla spermier så var det du liksom. Mm. och det ligger någonting i det där och, och, och sen ska vi inte det leda till att man får så här konstant jäkla prestationsångest och, och känna att man måste hela tiden vara produktiv och göra saker och så här det är inte det jag försöker säga mm. men någonstans perspektiv och tacksamhet för att man är här och nu det kommer man fantastiskt långt på mm. och, och, och sen är det klart och jättebra massa men, mentala verktyg och biohacks och allt vad det är nu är på det men någonstans den grundinställningen och, och kan vi kombinera det också med eget ansvar så mm. kommer vi sjukt långt för någonstans allt som händer i vårt liv är vårt ansvar kanske mm. inte att det händer men att förhålla oss till det som händer Så det var, inte, det var inte mitt fel, det var inte mitt ansvar att jag fick cancer men någonstans är det mitt ansvar att göra det bästa av det mm. verkligen stort tack och Andersson för ett härligt samtal och för en fantastisk avslutning. Ja men tusen tusen tack själv Gustav. Det har varit riktigt, riktigt härligt att få köta med dig. Vad jag hoppas lyssnarna kan få med sig något från podden. Det hoppas jag också. Och till dig som lyssnar, passa på nu att gå in och prenumerera på Ordinary People who do badass things så att du inte missar något avsnitt. Speciellt inte detta som du redan har lyssnat på för det vill du säkert lyssna på igen tänker jag. Prenumerera våra... för tusan! <laughs> Exakt, och på våra andra poddar också Business och Starta Eget-podden såklart. Vi hörs snart igen och stort tack Aron Andersson för ett magiskt samtal. Hej då!